What the dog doing? Vad fan är det? Baby! Oj. Så skulle man inte göra. Man skulle inte göra allt man kunde. Ah, shit. Here we go again. Okay. Only one. Wow. Men kul! Ja, men kul! Va? Vad händer där? Nej, det här kommer ta flera. Men fick du hole in one här? Jag höll ju på att det blir det, men jag fick ju... Jag vart en kub när jag kom upp till... Laggan. Va? Men gud, vad tid? Jag tog ju två stycken bars. Det här kommer inte gå, det här är... Nej, inte. Okej! Okay. Hacker? Nej! Nu jävlar. Nu får det fan vara nog alltså. Nej då. Skitgrejs helvetes fan jävla fan. Lugn, fan, jävla. Lugn, lugn! Lugn! Det ordnar sig. Okej. Okay. Jag lyter på er. Det är jättepinsamt. Men varför tycker du det är pinsamt? Pinsamt? Yeah! Gå. Måste du ha sugkuk? Sitter och slurper balla såhär på en fredag. Slurper på en snåp. Låt mig ta en snus på det här spektaklet. Ja, jag hittar hålet. Jag är i det. Ja, när jag var sex först. Hitta hålet. På min tid vet du, då åkte fan ingenstans alltså. Något har hänt med det här jävla samhället alltså. Asså. Jag säger ju det, det är ju 5G. Ta ett rejält under, vet du. Jag vet inte fan vad som har hänt med den jävla världen, men... Något av sata har tagit sig till, alltså. Det är... Du är fan gräslig, alltså. Jag har en riktigt kisslig människa. Jag bra på det, jag vet du. Jag flyger ut ur banan! Det är så lätt att flyga ur banan, jag vet inte. Okej, nu kommer jag. Lugn! Hör åt er allihop. Lugn, lugn. Sitt och andas in. Ni alla kommer åka i fängelse. Andas in och ut i näsan jättesnabbt. Men alltså... Oh, vilken stor hjärna där, Håle. Nu har vi gått på turné. Ska fan ta ihjäl en jävel i den här. Oj, jag snart! Vadå? Vadå? Men va? Okej, nej, jag bajsar. Jag bajsar. Bajsar. What the fuck? Yo, brunt i braxan. Men. Yo! Jag streaker, man. Men fan! What the hell? Ja, hej, Rally. Det är så trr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 r
Men åk ner! Lugn. Lugn. Fan alltså. Loss. Men David har ju på 2 bara. Nu har vi då 10 000 timmar på Golf with your friends. Nej! David har... Vad händer nu? Första gången det går bra för mig på Golf with your friends. Jävla fitta! Men jag bara... En ingefära där med. En ingefära. What can I say? Kri kri. Låt. Låt som en katt det där. Vad har du för jävla katt som låter där alltså? Vad fan är det för en jävla kissemiss som låter sådär? Kissemiss! Kissemiss! Nej men jag har varit en pastill! Jag har varit en ko! Ni har varit en strupet! Man är en fishermans friend. Nej, men jag får inte igen min truppis. Truppa. Gå tillbaka, det här är mitt liv! Mitt liv! Jag vaskar mitt liv! Vaskar mitt liv? Vaskar mitt liv! Är det som man säger till suicid i Stockholm? Ja, ja. Mitt liv! Jag vaskar mitt liv! Rätt ägg.
Blivit. Äggen! Ett liv! Jag bara ska med. Nej! Alltså... No. Jävlar vad du åker. Run car snow pen, run car snow pen. Men du har varit ett e-kon. Men vad tråkigt.